Hej! Idag har vi arbetat med kapitel 7, Abdels uppväxt, i boken En oväntad vänskap. Jag har tagit ut 10 meningar från kapitlet som vi ska arbeta lite extra med. Jag kommer att läsa meningarna 2 gånger och ni ska träna på uttalet genom att säga efter mig. 1. Han höll koll på mig. 1. Han höll koll på mig. 2. Abdel fanns alltid hos mig, hur ledsen jag än kände mig. 2. Abdel fanns alltid hos mig, hur ledsen jag än kände mig. 3. Abdel var stolt och han stod inte ut med att ha en chef över sig. 3. Abdel var stolt och han stod inte ut med att ha en chef över sig. 4. Föräldrarna gav bort Abdel till hans farbror och faster som inte kunde få några egna barn. 4. Föräldrarna gav bort Abdel till hans farbror och faster som inte kunde få några egna barn. 5. Då var Abdel 3 år. 5. Då var Abdel 3 år. 6. Abdel kunde aldrig förstå det. 6. Abdel kunde aldrig förstå det. 7. Abdel växte upp i utkanten av Paris, i ett mycket fattigt område. 7. Abdel växte upp i utkanten av Paris, i ett mycket fattigt område. 8. Stölder och droger var en del av vardagen.
8. Stölder och droger var en del av vardagen. 9. Nu bodde han i ett lyxhus i en dyr del av Paris. 9. Nu bodde han i ett lyxhus i en dyr del av Paris. 10. Det var en helt annan värld. 10. Det var en helt annan värld. 10. Lycka till!